två tredjedelar av världens länder så förekommer att man använder tortyr. Och väldigt många av de flyktingar som kommer till Sverige har varit utsatta för krig och tortyr och förföljelse. Det kan komma tillbaka av höga ljud, det kan komma tillbaka av oroligheter. Det är en björn som sover genom mig och den vaknar lite då och då. Och det är väldigt svårt att hantera den här stora björnen. Här på Röda Korsets center för torterade flyktingar arbetar vi med att hjälpa människor som har varit utsatta för tortyr med psykologhjälp, med hjälp från läkare. De hjälpte mig med att bli bekant med den här stora björnen. Att inte vara rädd för den längre. Vi jobbar för att människor ska hitta sig själva i den nya tillvaron så att de kan hitta en väg framåt och gå vidare i sina liv. Så länge centret finns, så hoppas finns också. Stödet till Röda Korset är i år 33 miljoner kronor.